årskurs 1 är det ganska mycket teori. Man ska få reda på, lära sig väldigt mycket om sammanhangen, hur bilar fungerar, tekniken. Under första året går man ut på 2 veckors praktik på våren, mars månad ungefär. För att klämma och känna lite och se på branschen. Sen blir det mer praktik i årskurs 2. Då går man ut under en längre period, 3 dagar i veckan. Sen är man inne i skolan 2 dagar och läser kärnämnen. Svenska, engelska och sådana där grejer. Sen blir det fortsättningen i 3:an, sen så är det samma sak. Man går ut under längre perioder och läser ute på praktik 3 dagar i veckan. Idag är vi ute och gör lite kontroller på elever som har varit ute nu i 2 veckor. Och det funkar bra att kolla deras tidböcker, vad de har fått göra. Vi intervjuar och pratar med handledarna och verksamhetschefer, att allt stämmer. Då har vi hamnat på Jaguar Land Rover i Danderyd. Nu ska vi se hur det går här idag. Jag heter Andreas Karlsson, gick vuxenutbildning, fordon. Sen hamnade jag här på Jaguar i Danderyd. Jag får göra allt möjligt. Service här, byta delar. Nej, men det är problemlösning helt enkelt. Lösa problem. Fixa fel. Gör kunder nöjda liksom. I det här fallet så är det ju Noahs överhuvudtaget. Det funkar jättebra med Andreas som han heter. En kille som jag tror starkt på. Väldigt intresserad och motiverad. Ja, då var vi på Bavaria i Danderyd och ska kolla upp våra gamla och nya elever här. Jag började i 2013 i yrkesplugget och det var fantastiskt där. Jag har gått praktik typ 9 månader i Europeiska motor i Vällingby. Sen jag bytte praktiken här i Danderyd på Bavaria Stockholm. Efter en månad jag fick jobb och jag har börjat i december. Nu har vi hamnat på Bilia i Kista. Det är ett kanonsamarbete kan man säga att vi har. Bra elever som vi får ut. Vi är väldigt noga, både jag och yrkesbruket, med och berätta för eleverna vad det är som gäller när man kommer ut på en praktikplats. Jag tycker det är jättebra. Vi har samsyn i yrkesbruket och vi. Sådana här platser så är väldigt uppskattat av eleverna, men man ställer också krav på eleverna härifrån att man har ett intresse. Ja, har vi hamnat på Volkswagen i Kista. Jag heter Elin. Jag jobbar som diagnostekniker. Det var ju Jesper som hjälpte mig med det. Och det har fungerat jättebra. Jag fick jobberbjudande redan efter bara någon månad. Så jag började jobba här innan jag gick ut plugget. Det känns som går man på yrkesplugget så får man jobb direkt efter. Kämpa på bra. Det är inte så lätt bransch det här. Det är mycket fallgropar och problem. Men det är det som är lite utmaningar också.